Min relation till SNS är att det är något som alltid har funnits där. Jag är född och uppvuxen på Södermalm. 1999 öppnade butiken första året på Söder. Så, alltså, vi fick så mycket stammisar, så mycket kärlek. Jag gick dit när jag var typ 13-14 och sa, vad är det här för cool butik? Och sen så har det bara varit ett Södermalm-staple. Det känns mer än bara liksom en affär. Exakt. Södermalm har fått en stor betydelse för mig och det är väldigt relaterat till den idrotten jag håller på med. Jag började min karriär som tränare i Hammarby. På Södermalm har det varit så här, det har väl typ känts mer välkomnande om man än kanske vissa andra stadsdelar. Man träffar alla om man varit så här. Alltså, pappa är uppvuxen här, farmor är uppvuxen här, hennes pappa är uppvuxen här. Alltså, det... Jag känner Södermalm som min högre hand.